God morgon, gott folk. Och välkomna till en vlogg hos Andreas i Kambodja. Jag är i Kampot idag. I min lilla hobbithåla. Jag heter Pipin för tillfället. Och vad jag ska göra idag. Jag har faktiskt hyrt mig en liten moped. Som jag måste visa er. Så häng med till moppen. Häng med till moppen som sagt. Så kör vi en moppedag idag. Tada! Här har vi skönheten som vi ska som kommer bli vår transport idag. Och videons fokus kanske till och med. Nej. Men vi ska åka runt lite i Kampot. Det ska vara en nationalpark här som ska vara nice. Och paprika, en paprikafarm, ska vi besöka. Och så ska vi försöka bada, äta. Det blir en liten vlogg från Kampot. Så häng med på Bettan. Red Bulls Tour har jag hyrt en av. $6 kostar det på per 24 timmar. Så ungefär, vad blir det? Det beror på hur dålig vår svenska krona är. Men ungefär mellan 50 och 60 kronor kanske i dagens mått. Men innan vi åker så måste jag helt klart visa er vart jag bor. Ni har kanske satt lite skymtar och ni såg i inledningen när jag vaknade upp till liv hur jag bor. Men nu ska ni verkligen få se min lilla hobbithåla på riktigt. Så husesyn också. Så här har vi ett pipin. Om alla kan ni Sagan om ringen. Och här har vi ett. Här har vi mitt krypin. Inte jättestädat. Men ja. Här har vi datorn. Min packning. Egentligen allt man behöver. Betalar jag för detta krypinnet? Det kan ni ju, det kanske man undrar. Ja, jag betalar faktiskt bara $6 per natt. För min egen lilla hobbithåla. Det är en ganska bra deal. Dock så är jag är på en resort nu. Så man kan ta massage. Det gjorde jag igår. För typ $10. Och sen har vi pool här. Två pooler. Vi har även en bubbelpool lite längre bort. Helt klart värt $6. Men det roliga är att maten man köper, som jag käkar idag, faktiskt havregrynsgröt. Och den kostar $5 ungefär. Så gröten är ju, gröten är nästan lika dyr som själva rummet. Det är kul. Men i alla fall, vi fortsätter vår vlogg mot paprikafarmen. Så, vi ses på moppen. Very much. What? It's almost empty, so. Full? Yeah.
In dollars? Oh, okay. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Hoppen, full tank nu. Nu kan vi leka igen. Och tack för den fantastiska servicen här. Så nu kör vi mot paprikafarmen. Tada! Nu har jag kommit till The Plantation. Pepper Hill Farm heter det. Så ska vi se om vi ska få se några paprikor. Hur man gör paprika eller hur man odlar paprika. Har väl aldrig jag tänkt på. Men det är spännande. Så häng med. Ska se vad det kostar något eller om det är gratis. Eller ja. Väldigt oplanerat. Men något. Någon aktivitet måste man göra när man är. Man kan inte bara ligga på spa hela dagarna. Ja. Hello there. Hello. Welcome to La Plantation. Ah, thank you. Say, how are you? Very good. And you? Yes, so good. And your English speaker or French? English. We start the tour right now for English. You want to join the tour with us? Yeah, yeah. Okay, so you want to have, you can take a head over there. Thank you. Okay, so we'll move to the next building. While the way we have this channel again, so let's go together. Well, guys. Jag har fått på mig en hatt. Det är bra för solen. Och turen är gratis, verkar det. Det är bra. Ja. Ja. Okay. It is hot, yeah. Okay, so hello everyone. Hello. Welcome to La Plantation and happy Khmer New Year. Oh, yeah. So, yeah. I think you will be seeing a few of the good places like here. And along this building on the side here, we have accommodation say for worker. More of the worker that's all staying here. But the same pepper for both sides, the work will see in this side throughout the sea. This part along is the mango farm, like that part of the farm. So just come here to see. Mm-hmm. The seed they are keeping on the spice when you smash the seed, and then you feel like the spice coming. Yes. Yes, yes. En rolig sak. Jag har sagt att jag ska till en paprikafarm. Men det är ju en pepparfarm jag ska till. På. Så lite flummigt. Att jag inte har kollat upp vad jag ska till. Men det är peppar. Pepparfarm jag är på. Inte paprikafarm. Vi still survive with this pepper. But long pepper we have only 2,000 dollars. And does most of your product go abroad? Mango. One year they can be giving fruit early of 1 year growth. The fruit harvest taking all year round up here. It means like almost every month you can harvest the long pepper tree. What? So long pepper in the
It's not for you, testing out that. You know the peppercorns, you said they have to be 4 millimeters. The peppercorns have to be a certain size. What? Okay, say, everyone, your bee is alive. Yeah, shy life, I love shy. Ja, som sagt, det var ju lite flummigt att det var en peppar, inte paprika. Jag vet inte var jag får paprika ifrån. Jag pratade med några tyskar innan. De rekommenderar att prata om det här. Och då, när de pratade om det så lät det som, uppfattade det som det var paprika. Men det är inte paprika. Det är peppar. Pepparfarm är jag på. Det var väldigt roligt. Eller ja. Så lite vad jag hade förväntat mig var helt annorlunda. Men nu har jag köpt glass. Salted butter caramel. Yes, tillbaka på moppen. Så nu kör vi lunch någonstans här i Kambodja. Det är svårt att filma och köra den här mackapären utan att krocka. Så ja, men tack Lapland Hash för lite peppar. Jag har fått lite lunch i mig, men nu blir det en stor lunch. Så häng med till lunchen! Yay! Tada, då är lunchen serverad och jag blev en lime-te och lite traditionell. Traditionell mat från Kambodja. Det kostar bara typ 55 dollar. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Så jag ska checka upp här. Sedan åker vi till nästa anhalt på dagen. Vad detta nu blir, det vet man aldrig. Jag trodde jag skulle till en paprikafarm när jag vaknade upp i morse. Men jag hamnade på en pepparfarm. Så man vet aldrig riktigt vart jag hamnar, så att säga. Men skål, så ses vi på moppen eller på nästa plats. Hello. I like to pay. Are you a seafood look like? Yeah. One and one. One tea. Yeah, yeah. Okay. It's it's 22,000. Oh. Okay.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Have a nice day. Hey, you too.